Hej, välkommen till What Is It Challenge. Vi sitter här med Syra, som vi såg i min vlogg. Och What Is It Challenge går ut på att vi har plockat ihop 5 saker var i en påse. Och vi vet inte vad det är i dem, i varandras. Och den ena har ögonbindel på sig och den andra ska gissa vad den har i handen. Yay! Let's do this. Sabba min mascara. Who cares? Oj. En kärndubbel, va? Ge en liten rosetta bak. Yeah! Okej. <Okay. laughs> Fixa lite frilla. Så. Ja. Det här låter farligt. Första saken. Ser ni det? It's cigar. Ja, det är det. Det är snabbt. Andra grejen. Bisett. Ja. Det är body butter. Ja, body butter. Holy moly, what is this? I have no freaking idea. En dos av någon slag? Nej. En våg? I don't know. Jo, det är en våg. Ja, det är en våg. Det är sån. Ska jag se detta? Ja, det är det. Jaha, nu är det min tur. Ska du ha hålet emellan eller ska jag ha upp det? Nej, det spelar ingen roll. Knyt bara. Ska jag knyta? Jag kan inte knyta. Because I'm bad. Terrible. Oh, you're blinded now. Yes. Hair everywhere. Okej, första saken. Trorulle. Ja. Haha. Grej nummer 2. Lite FC. Så. Woo! Grej nummer 3. Och det är Daisys leksak. Och Daisy är hennes katt, by the way. Woo! Samma. Jag ska bara befira. Tända. Yes. Jag tänkte att jag sänder den. Det här är kanske inte så bra. Okej, nummer 5. Bara tanka. Det är väldigt grymma på det här. Bandana, oh my god, min mascara. Bam! Ja, vi var riktigt badass på det här. Och do it. Och länka down in the comment. Så jag kan kolla på det. Så ses vi i nästa video. Och glöm inte att gilla. Hej då!